Tjena, tjena alla där ute i cyberrymden. Jag tänkte vi skulle göra en liten analys av vad det var som hände med Nyamko Sabuni. Vad var det som gick så snett egentligen? Va? Vad hände? Ja, man får nog förstå. Hon klev fram till ett sjunkande skepp och sa, jag ställer upp som kapten. Det skulle hon inte gjort. Folkpartiet, det var raskt på väg ner till havets botten redan när hon steg upp som partiledare. Så att det var inte riktigt mycket hon kunde göra. Alls. Hon var lite som Anna Kinberg Batra där, va? Efter Reinfeldt. Hon kanske försökt dra i trådarna lite. Men nej, det gick inte där heller. Eller om vi tittar på Jan Emanuel. Den här underlige mannen med, vad ska vi kalla det? En konstig romantisk syn på socialdemokratin som aldrig har funnits i verkligheten. Han tror att socialdemokraterna förr i tiden var på ett speciellt sätt som aldrig riktigt har funnits, va? Om man tittar på de här människorna som han beundrar. De fraterniserade ju för fan med Nazityskland, va? Men det är inte riktigt så han ser på saken. Men om han skulle kliva fram helt plötsligt och bli sossarnas ledare och försöka driva sossarna sin väg, då skulle inte det heller fungera. Det skulle fungera lika bra som det gjorde med Nyamko Sabuni. För sossarna, de går en väg och Jan Emanuel går en annan väg. Samma var det där med Nyamko Sabuni. Hon ville gå en väg, men majoriteten av Folkpartiet, de ville gå en helt annan väg. Och deras stackars backstabbade väljare, de kände inte att det var någonting att ha där, va? Och det kan man ju förstå. Det kan man verkligen förstå. Så det är bäst för oss allihop att Folkpartiet ryker. Lite synd är det förstås om Nyamko Sabuni. Men det här att hon gick ut med att hon skulle fly till Norge i händelse av krig, det får hon faktiskt stå för. Och det blir nu det som alla kommer minnas henne som. Alla kommer minnas henne som den där kvinnan som ville bli minister och fly till Norge. Så att, ja, det är väl analysen om henne, antar jag. Vad säger du? Hur skulle du analysera saken? Håller du med mig? Håller du inte med mig?
Skriv om detta i kommentarsfältet och klicka att du gillar och klicka att du prenumererar och klockikonen ska skälva och jada, jada, jada. Och skicka runt till alla dina vänner och bekanta. Och swisha en peng som du brukar göra, va? Till 0730467053. Det är tack vare er som jag kan fortsätta. Eller hur? Va?